så vi uppgraderade vårt befintliga svärd. Oh, det vart större! Ja! Nice! Hej allihopa och välkomna ska ni vara till kanalen med Stärstig. Det är jag som är Pattan och nu ska vi fortsätta med den femte delen i spelet Hob. Vi avslutade här i förra avsnittet och vi börjar här i detta avsnitt. Vi ska försöka ta oss upp tror jag. Det ser så ut så att vi kan den här elektriska barriären som är här framme, den här gula. Vi ska ta bort den så vi kan ta våran krabbmaskin och gå igenom och förmodligen sätta den i det här röret där så att vi kan aktivera någonting eller stänga av någonting. Vad man ska göra och hur det kommer gå, det ska vi ta reda på nu. Så vi hoppar hitåt och aktar elektriciteten där. Jag tror det känns som att vi ska gå hit upp. Har vi gått på den här? Nej. Det hade vi inte. Är det hit det ska? Vad fint. Okej. Okay. Ah, vi kollar. Det kan ju inte bli annat än... Ah, titta, där har vi en grej. Men... Den här kan jag väl inte ta... Är jag skyddad från den där? Nej, vi provar. Aj! Det var dumt. Jag visste det ju. Jag visste det ju. Ah, ja. Då var det fel väg. Nu kunde man gå ännu längre upp såg det ut som. Men jag tror att vi ska prova att gå till höger här. För här inne kanske det finns någonting. Okej, ni försvinner. Stängs av lite tvärt. Det är i och för sig bra. Hopp! Okej, då hamnar vi här. Ja, men det här känns bättre. Det här känns som att... Okej, jag kan inte gå dit. Jag kan... Ah, titta, där har vi ju en sån här. En sån här liten grej som vi kan vrida på. Ja, men då stängs det av! Ja, men... Ja! Kan vi inte ha... Nej, är det ingen stege på den sidan? Det måste det vara. Det måste det vara. Men det gör ingenting, vi kan gå runt. Nu har vi möjligheten att kunna gå in här. Da-da-da-da-da-da! Woo! Pew! Sådär! Nice! Ja, då slutar allting. Vad bra. Ja, men då kan vi gå upp. Tror jag i alla fall. Vi ska kolla. Hallå, upp. Upp, lille vän. Upp. Så ja. Duktigt. Duktig du är. Det är nu vi ska åka hitåt. Tjo! Jag gillar så animationen när man bara seglar genom luften som en blå strimma. Nu borde vi kunna flytta den här. För nu är det ingen elektricitet. Det här är bra. Ska vi stanna? Nej, vi kanske inte ska stanna på den. Vi kanske ska hela vägen. Ah, titta där! Det har vi ju en... Nej. En sån där handske. En hand. Där vi ska använda... Ja, den vart hela vägen. Okej. Okay. Där vi ska aktivera den med våran stora, fina hand. Våran bästa hand. Våran braigaste. Okej. Okay. Oh, det där var nära ögat. Jag höll på att missa. Ska vi dra den här åt andra hållet då? Ja, det är tungt, men det går bra. Nej. Okej. Okay. Vänta. Ska den vara... Nej. Okej, okay, vi provar. Det var någonting som klickade. Är det... Ska den vara mellan klicken eller... Vi får se om det blev rätt. Jag vet inte. Nej, det blev inte rätt. Ska vi röra den här igen då? Vi provar. Nej, den ska vara så där. Jaha. Okej, okay, där klickar den. Ah, tusan! Då var det så. Då skulle man inte ta den hela vägen. Då skulle man... Var det på hälften? Nej. Vi får se. Är det där?
Nej. Den klickade ju. Där. Han klickade där. Okej. Okay. Nu åkte den dit av sig själv. Det kanske var det som är rätt. Vi får se, helt enkelt se. Ja, det var rätt. Vi fick lite hjälp av spelet där. Tänkte där kunde man faktiskt ha fått lösa och klura ut själv. Men du, wow. Nu. Okej. Okay. Wow, inte hela vägen ner. Okej, vi stannar där. Men du, är det här den stora motorn som vi har aktiverat nu? Det måste det vara. Var någonstans ska vi ta vägen? Nej, då försvann stegen därifrån. Det var taskigt. Var någonstans ska jag gå då? För här har jag ju ingenting. Och inga steg där heller. Nej, men! Eller? Ska vi gå hit? Aha, titta här! Nähä. Ja, det var en sparpunkt. Jag tror jag kunde åka röret. Jag behöver verkligen åka i röret. Har jag varit här? Ja, det har jag varit. Ja, men då finns det inget annat att göra än att snurra på den här. Och se vad som händer. Alltså, den här världen är ganska speciell. För det är som... Det är inte som land, alltså plattor med land som man kan höja och sänka som man vill. Riktigt spännande. Riktigt, riktigt spännande. Alltså det här spelet har imponerat väldigt, väldigt mycket. Jag tycker att förutom att det är snyggt, så är det spännande. Det är spännande. Oh, får vi pengar eller får vi någonting annat kul? Nej, vi får en uppgradering till våran... En ritning är det ju! Teleportera dig bakom fiender. Ah! Det vill jag kunna göra. Hör du? Ja! Nej. Okej. Okay. Dit måste vi kunna ta oss in. På något sätt. Här kan inte jag gå. Vi kanske ska upp. Ja! Titta. Okej. Okay. Kan vi inte göra någonting på den? Heja! Kan vi slå den? Jag vet att vi inte kan slå det, men jag måste prova. Nej, vi kunde inte göra det. Jag visste det. Men ibland så måste man bara få prova. Innan vi åker ifrån, är det någonting jag missat? Nej, nix. Tju. Tju. Oh, där nere var det någonting. Men du, vad är det här? Vi är tillbaka. Ah, vi är tillbaka! Ja! Nu har vi utfört uppdraget som vi fick av våran Bastion. Han ville att vi skulle... Han gav oss en punkt på kartan. Och nu har vi gjort allting. Förmodligen var att vi skulle starta det här maskineriet. Oj, nu springer han iväg. Var tog det vägen? Aha, titta! Den här aktiverades. Jag visste väl att man skulle göra någonting med den. Men innan vi gör det så ska vi gå och uppgradera. Vi har ju massor att uppgradera. Vi har ju vårt svärd att uppgradera. Vänta, det här inte. Ah, jag gick på fel ställe. Det är väl här borta, va? Ja, här har vi vår lilla hobbithåla. Eller, nej, inte hobbithåla. Hobhåla. Ja, åh, titta. Nu, vad ska vi börja med? Nej, vi börjar med svärdet. Jag är väldigt, väldigt nyfiken på svärdet. Uppgradera dig, svärd! Undrar hur mycket starkare det blir. Man har ju som inte fått sett någon, så här mycket hårig skada. Eller så har jag missat det, jag vet inte. Vänta, slängde du ner svärdet också? Så vi uppgraderade vårt befintliga svärd. Oh, det vart större! Ja! Nice, då får jag som jag vill, jag får ett större svärd. Som är ihopfällbart, det är väldigt viktigt. Väldigt viktigt att det är ihopfällbart, nu ska jag se. Ah, titta vad snyggt det är. Det ser nästan ut som en liten nyckel. Vänta, kom hit i ljuset, min lille vän. Ah, titta vilket vackert svärd. Synd att jag inte kan zooma in. Men vi har ju lite uppgraderingar att köpa. 141 pengar. Teleportera bakom fienden fick vi nyss. Slag uppgradering. Svärdstöt, elvmantel. Jag vill ju ha elvmanteln.
Men jag saknar jättemånga av de här fjärilarna, eller vad det är som man ska ha. Den där har jag redan köpt. Ja, men då köper vi på svärdstöt, lät spännande. Ja, undrar om man, om det, om man ska springa och slå. Slaguppgradering kan vi köpa. Nej, vänta, ska vi ta den eller teleportera? Jag tror vi teleporterar. Vi provar den. Och hur teleporterar vi då? Vi ska se här. Vi går upp här. Vi går upp till vår lilla arena och provar bara våra nya saker. All right. Svärdet där. Det var på den knappen. Ja, och den åt all min energi. Om man tittar uppe till höger, till vänster, den blåa stapeln. När vi använder teleporteringen. Suck! Då försvinner den. Hela den. Den slukar energi. Och ska vi kolla, springa och... Ah, titta, svärdstöt. Yes, det gillar jag. Ska du bara sitta där? Hallå? Gubbe. Bastian! Nej? Ja, men bara sån då. Då aktiverar vi den här. Nej, fel. Vi ska ju hoppa. Hopp! Hä? Nej, vi ska bara trycka. Jag blir så ivrig. Jag vet inte ens vad jag gör. Ah, då fick jag en ny väg. Har vi... Här, men här sitter han igen. Har han glitchat ur? Det kanske han har. Den lilla rackaren. Där kan jag fortfarande inte... Kan fortfarande inte gå där. Men det borde ju öppna sig ganska snart, tycker man. Nu börjar vi som röra oss åt den här regionen. Det känns så. Oh, titta där nere. Där har vi ett till halvt hjärta. Eller ett halvt liv. Okej, nu pekar han. Oh, vad är det där? Men titta, vilken... Nej. Okej. Ah, det är dit vi ska. Han menar att vi ska till den här... Det är som Globen. Som Globen. Boop. Oh, jag höll på att gilla där. Hej. Här ska vi hoppa och slå. Då får vi en liten stege. Hela vägen ner. Tackar så mycket. Vill du hoppa ner där? Nej, det vill inte. Åh, titta här. Här har vi en liten fika rastplats igen. Vi tar den. Alltså det här landskapet, det är ju bara, alltså, det är bara för coolt. Och liksom saker och ting bara flyttar sig och rör sig. Ja, det är snyggt. Det är riktigt snyggt. Tumme upp för spelet Hobb. Det tycker jag i alla fall. Hade missat. Nej. Ingenting där. Ingenting här, ingenting där. Åh, vi får åka kana. Wee! Hörru du! Hala! Aj! Din rackare. Nu fick du så du teg. Jag ville prova svärdstöten på en... Oh, pengar! Nice. Men du, nu kanske vi har så att vi kan köpa den sista uppgraderingen. 60. Den kostade väl 60, va? Jag tror det var 50. Ja, vi kan köpa den nu. Där är det någonting som inte jag kommer åt. För det är de här läskiga taggarna i vägen. Jaha. Då får vi gå åt ett annat håll helt enkelt. Ah, titta där! Där har vi en liten filur. Ska vi göra svärdstöt för det? Åh, den där spottar saker! Ah! Vad är det där? Det kryp! Kom hit! Upp. Oh, den där gjorde ont. Jag vet att de där gör ont. Assa, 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 assa! Upp. Ja, slå det kompisar, gör det. Där försvann du. Okej. Okay. Ah, ska du göra någonting annat? Nej, gör det. Haja! Sådär går det när man muckar med pattan på mustaschstick. Du har ingen mustasch, du får inte vara med i klubben. Är det något mer här? Har jag missat någonting? Nej, det har jag inte. Allting. Det känns... Den här ser väldigt utstickande ut. Det ser ut med att jag ska göra någonting med den. Men jag vet inte vad. Jag kan inte nå den. Men jag kan ju visst nå den. Jag kan ju hoppa här bara. Eller? Haha! Ja! Det kände visst det. Ooh! En glänta. Eller? Nej, men vänta nu, vad är det här?
Ja, men titta! Var någonstans hamnar vi nu? Det här var spännande. En hemlighet. Ah, titta, där har vi en liten filur. Vad får vi här då? Är det pengar eller är det... Ja, det var pengar. Nice. Nice pengar. Ska vi kolla kartan? Nej, inte så. Sådär. Och så zoomar vi... Inte så, vi ska zooma in. Det blir... Okej, det säger inte att det finns något mer. Vi ska ju till den där... Den vita cirkeln där. Du! Vad vill du? Vill du mucka med mig? Det går inte. Jag är starkare än dig. Även fast du har ditt spjut. Haja! Nähä? Undrar om jag kan ladda. Och... ja, det gick bra! Hejdå! Men du, det här är en dörr. Det ser vem som helst. Den ska vi slå sönder. Vi ska slå sönder den. Haja! Nej, det kunde vi inte. Men! Det var taskigt tycker jag. Det var mycket taskigt. Ja, ingen annan väg förutom här neråt. Oh, titta här! Vad är det här? Nej. Jag är med på riktigt. Vad händer nu? Vad händer nu? Vad har jag hittat? Det här var ju yberspännande. Vad händer? Alltså, får jag ingenting bra nu, alltså då blir jag besviken. Då blir jag besviken. En jätteuppgradering känner jag att det är värd. Nu har jag ju hittat någonting. Jag hittar någonting dolt gömt. Någonting som ingen ville riktigt att jag skulle hitta. Men du, wow. Okej. Vi ska få ut en sån här cylinder där med energi. Ska vi ta den hit, sätta den här. Då öppnar vi en dörr. Eller? Vi aktiverar den där. Jaha, vi ska titta på tv. Ah, det är en biofilm. Vad roligt. Nej, inte. Jo, kanske. Wow. Okej. Okay. Har vi aktiverat en ny sån här motor? Eller? Nej, det kan vi inte ha gjort. Men det är ju samma sak. Det är samma sak om och om igen. Eller? Vänta. Vad ska jag göra här? Jag vill ju... Öppna dig! Vad ska jag göra här? Den låter... Tre gånger. Ja, kanske någonting på utsidan. Eller? Men vad? Vad är det här? Jag vill ju ha någonting. Jag tyckte jag var så duktig. Nej, men på riktigt. Någonting måste jag ju få. Kom igen. Alltså seriöst, jag måste ju få någonting. Jag tyckte att det var så duktig där. Den är kvar. Vad är det jag ska göra? Ge mig en ledtråd. Nej, men på riktigt. Kom igen, släpp. Öppna dig. Jag vet att du har massa skatter där inne. Nej, alltså, allvarligt. Trycker jag på X här, då sätter mig bara. Jag kan inte göra det mer. Det händer ingenting om jag trycker. Eller håller in. Ah! Typiskt. Ja, jag kan inte ödsla hela avsnittet bara på att försöka... Göra ingenting. Det funkar inte. Det där måste jag kolla upp.
Jag måste verkligen kolla upp det där. Eller kanske någon av er tittare som har lite tips på vad jag ska göra. Eller är det bara att jag har låst upp någonting för sen? Jag vet, alltså någonting är det. Jag känner att jag har ju aktiverat någonting viktigt. Och vad den är, så vill jag ha det. Jag ska ha det, så är det bara. Det är väldigt viktigt att jag får det. Nu ska vi se, ska vi gå upp eller ner? Nej, ner vill jag inte gå ner. Nej, inte ner. Vi går den här vägen. Åh, hej! Åh, titta här. Ruskana. En till sparpunkt, tacka. Oh, titta här har vi ju. Här har vi den här tuben. Ja, men då kan vi åka tillbaka till hovhålan. Och köpa den sista grejen. Då gör vi det direkt. Gör det på en gång. Ja. Så. Och så. Slaguppgradering. Ja, det var bara den vi hade kvar. Förutom älvmanteln, men den kan vi inte köpa eftersom att vi inte har. Vi har inte tillräckligt med den här. Är det som en typ fjärilsmedaljong kanske? Det kanske det är det. Men du. Nej, inte den. Vi måste ha älvmanteln för att kunna gå i den lilla tuben där. Men sjukt nice ändå att få ett nytt svärd. Jag har varit jätteglad för det. Mycket, mycket glad. Känner jag att jag var värd. Ja. Sån är jag. Så. Ute i det fria. Här kan man. Hit upp ska man ta sig, ser jag ju. Direkt. Och dit ner kan vi gå. Har jag missat någonting här? Det känns alltid som att jag missar någonting. Jag måste få utforska. Utforska är livet. Nej, nu går vi hit. Eller har vi bara. Nej, fel. Den knappen är det. Kanske inte kan gå där. Då följer vi stegen. Va? Nej, jag kunde inte gå upp där. Vad? Vad är det här då? Spotta frön. Okej. Okay. Det här är inte svårt. Det är lätt. Det är någon här. Va? Jesus. Den där såg inte jag. Aj, den där gjorde ont. Den gjorde faktiskt ont. Ah, de följer efter mig. För tusan. Okej. Okay. Är någon fler här? Vad är det här? Ligger och sover. Han ligger och sover. Hallå! Gå in. Nej, jag kan inte nå han. Vänta, vi är så här då. Kan jag väcka honom? Haja! Nej. Okej. Okay. Ja, men ligger där och sov då. Tråkmåns. Åh, titta här. Där är en stege. Har vi något mer? Nej, vi måste undersöka lite grann. Jag vägrar att bara gå åt ett håll. Okej. Okay. Jag får ge mig då. Jag får väl ge mig. Det gick bara gå. Ah, titta. Där har vi någonting att hoppa på. Kan vi hoppa upp där? Hopp. Nej, det kunde vi inte heller. Ah! Då är det bara den vägen som vi hade där. Eller? Är det verkligen så? Är det så? Är det så du menar? Ja, det var. Det var så du menade. All right, jag får vika mig då. Klättrar upp här. Ja, men titta här! Här har vi någonting. Vad aktiverar vi nu? Ja, nu vaknar till liv. Oh, titta där. Ska vi. Vet du vad? Vet ni vad? Jag tycker inte om ert uppsåt. Ah, försök inte mucka med mig. Och åker du dit. Rapp. Så, där fick du. Du också. Ja. Woop. Små bus, små kryp. Vad nu än är. Bort med er. Jag som bestämmer här. Åh, ni är där också. Haja. Tur att de är ganska lätta. Undrar om det är så att man får möta någon sån här alltså bossar i det här. Jag vill. Oh, titta, en till sparpunkt. Nice. Vad trevligt. Jo, som sagt, om det finns bossar. Ah, där har vi en sån där.
Det hade varit kul om det var någon eller en par bossar som är lite större som man får dodga runt och akta sig för förslag. Oh, kolla här. Men du, här är ett hål i väggen. Vart leder det här hålet då? Okej, okay. ingenting där. Kan man hoppa upp på den då? Ja! Ja! Oh, titta! Titta! En till uppgradering till våran... Visst är det våran energi? Det måste vara energin. Ska se nu. Okej, en kvar. Ja, om en till, då får vi säkert en till sån här... En till bar. Kan man hoppa? Nej, inte hoppa där. Ja, men vad bra. Kul att vi fick en sån. Var det det enda vi kunde få? Nej, det var inte alls det. Här kan vi gå. Nej, men är det här öppningen till... Ja, det är öppningen. Ska vi hämta Bastion? Ska du följa med nu? Vill du det? Nej. Bastion, kom igen. Var inte så tråkig. Ja, då går jag själv då. Och så... Där såg jag någonting. Ah, titta! Tyckte att jag såg någonting i nere där till vänster i ögonbrån. Någonting som glimmade och glänste och bara väntade på att bli hittat utav mig. Om man nu tar mig dit. Upp. Ja, vi kanske ska göra så här. Vi kanske ska hoppa. Hopp. Titta här. Här kan man gå. Och så upp. Vi går upp den här vägen. Mm. Hopp. Ja, ah, där är den ju, där nere. Jag visste det. Lita alltid. Lyssna på magkänslan. Det finns mer grejer där. Vi ska först ta den här då. Först tar vi denna. Och vad får vi då? Får vi pengar? Ja, det är pengar. Det kanske det är en grön, eller hur? Ja, det är en grön. Mera pengar. Pengar är bra. Nu har vi i sig köpt allting som vi kan köpa. Förutom älvmanten. Men älvmanten, här kan man gå ner. Elmanten, den får vi ju. Behöver som... Ah! Vad gör du? Är det galen? Gubbe, stå bara still. Hopp, hopp. Hassa! Oh, där kom du från ingenstans. Hej då! Jag rullar här och rullar där. Ah, nej, vet du vad? Nej! Seriöst. Klantar mig så hårt. Nej. Det där håller inte med om. Det där köper jag inte. Den där, han ska åka på... Han ska åka på riksstryk. Nej, hur tog vi med dit nu då? Var det här hållet? Det här hållet var det väl? Var det inte alls det? Ah, hur gick jag då för att ta mig dit då? Jag har redan glömt det. Ja, men det måste vara här. Nej, det var det inte. Men kom igen. Har jag redan glömt bort? Nej, här var det ju, för tusan. Det var, man såg det inte när, eftersom att buskarna var redan nerhuggna. Nu ska de få smaka på sitt. Det här, om det så är det sista jag gör. Nej, det är inte det sista jag gör. Hela det här spelet ska ju spelas ut. Hoppas jag. Jo, det ska vi göra. Nu är vi på plats. Kom an och visa er. Nähä. Ibland fungerar inte kontrollerna som jag vill att de ska göra. Haja! Där kan vi gå upp. Se. Bort med dig. Ja, där. Åh, där har man. Haja! Det är lugnt. Jag har det. I got this. Yes! Så, bort med dig. Oh, ja, men där har vi den. Halva hjärta. Som borde göra att vi får 5. Eller? Får vi 5 hjärtan? Ja, det får vi. 5 hjärtan. Riktigt nice. Och sen så ska vi gå upp här. Här kunde man också gå upp. Vad hittar vi då? Någonting spännande känner jag på mig. Eller så kommer vi bara tillbaka. Jaha. Ah, vi kom bara tillbaka. Det var inte så spännande. Jag missar ingenting nu va? Nej, det gjorde jag inte. Ja. Ja, men då går vi tillbaka.
För det här var ju... Det var ju den här som var... Åh, titta, där glänser det. Det var det här som var själva uppdraget. Vi ska fortsätta här vid den här lilla kupolen. Men det ska vi göra i nästa avsnitt, tyvärr. Jättetråkigt. Jag skulle bara vilja fortsätta, men avsnittet kan inte bli hur långt som helst, tyvärr. Men jag ska bara vilja säga så här, att tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor fet tumme upp för spelet Hobb om ni tycker om det. Skriv gärna en kommentar. Glöm inte våran Instagram och våran Discord-server. Det finns länkat ner i beskrivningen. Och slutligen vill jag bara säga tack för mig. Hej då!